Sådär, då ska vi förenkla det här så långt som möjligt. Jag ser att jag kan bryta ut en 2 ur täljaren. Så jag gör det. Då får jag 2 minus x här. Och här har jag x minus 2. Så jag ser att jag också måste bryta ut ett minustecken ur parentesen. Så jag får minus 2 här och så byter jag tecken på Termerna inne i parentesen så jag får x-2 minus 2 där. Och sen kan jag förenkla dem där och resultatet blir minus 2.